En av de viktiga punkterna från rapporten har ju nog varit det här med vikten av kontext. Så till exempel att mäta och rapportera positiva vatteneffekter beror på var den här vattenbesparingen till exempel sker. Om vi sparar en liter vatten i ett öken så är det mycket, mycket mer effektfullt än om vi sparar en liter vatten till exempel i en regnskog. Det andra som var ganska intressant från rapporten och hela det här projektet var det att hur lite fokus det är på vattenkvalitet. Och det är ju ett enormt problem på många ställen. Det finns väldigt mycket idag som ryms inom begreppet hållbara investeringar och det är väldigt svårt att avgöra vad av det här gör någon verklig nytta och vad är mer någon slags symbolhandling. Vi såg ett starkt behov av att utveckla utvärderingen av hållbarhetseffekterna. Jag skulle säga det viktigaste i den del som jag har varit med och tagit fram som handlar om vad vet vi från 10 års forskning. Dels att vi vet ganska mycket om det här, vilket gör att det går att vara väldigt strategisk kring påverkansdialoger och påverkansförsök gentemot portföljbolag. En annan sak är att man behöver inte vara en stor ägare. Det tror jag är viktigt att ha med sig. Man kan ha stort genomslag ändå. Det här blir lite som en summering egentligen. Vad har de här 3 åren kommit fram till? Om det finns vissa problem här, hur kan vi hantera dem och vad ska vi göra framåt?